ursäkta, Sebastian hade uppdaterat sin status här bara. Alltså min brevvän Sebastian, han hade uppdaterat sin sociala status genom att köpa en sportbil. Så jag måste putsa vägdammet av brevet. Välkomna ska ni vara till 90-talsnytt, to the extreme! Ja. Vi ska strax få ett reportage live från EU-toppmötet i Madrid. Men först ska vi se på vår följetong Rederiet. Nej, förlåt, Vederiet. Nej, förlåt, Ved i Lidret. Varsågoda. Olves! Va? Det finns en bomb i Vedalidri. Nej. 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 Men kaffe är slut. Ja, ursäkta, jag håller bara på att ta en bild av min lunch till Instagram. Alltså intagsram, jag har en ram över vad jag tar in för näring så jag kan hålla dieten, alltså en intagsram. Kul. Vi ska nu gå live till EU-toppmötet i Madrid som vi kan ta del av här i studion tack vare den senaste datortekniken. Jag säger Andreas, hör du mig? Ja, hur går det där på toppmötet just nu? Satir. Radical.